på interpellation 210, utnyttjande av samordningsnummer av Fredrik Schulte, Moderaterna. Varsågod, finansministern. Fru talman, Fredrik Schulte frågar mig varför jag och regeringen inte har vidtagit tillräckliga åtgärder för att stävja problemet med utnyttjande av samordningsnummer och vad jag i närtid avser att göra åt problemet. Jag välkomnar den debatt som varit om samordningsnummer den senaste tiden och de frågor som Fredrik Schulte nu har ställt. Det är uppenbart att kunskapen om samordningsnummer är mycket låg i samhället och det finns därför skäl att klargöra vad ett samordningsnummer är och vad det inte är. Samordningsnummer är en identitetsbeteckning för personer som inte är eller har varit folkbokförda i Sverige. Ett samordningsnummer kan tilldelas efter begäran av en myndighet om den myndigheten i sin verksamhet behöver ett nummer för att undvika personförväxling eller för att utbyta information om personer med andra myndigheter eller organisationer. Ett samordningsnummer ger inte några rättigheter eller förmåner i sig. Det är inte samordningsnumret som berättigar till utbetalningar från välfärdssystemet eller ger rätt till hälso- och sjukvård i Sverige. Samordningsnummer är inte ett arbetstillstånd och ger heller inte rätt att resa in i Sverige eller att vistas här. Ett samordningsnummer är därutöver inte tillräckligt för att någon ska kunna öppna ett bankkonto. Samordningsnummer fyller däremot en viktig funktion genom att bland annat tillgodose myndigheters behov av en identitetsbeteckning för personer som inte är eller har varit folkbokförda i Sverige men som ändå behöver registreras. Det finns behov även om det råder osäkerhet om personens identitet, exempelvis när en person ska registreras i misstankeregistret eller beskattningsdatabasen. För cirka hälften av alla samordningsnummer råder osäkerhet om personens identitet och myndighetens behov av dessa så kallade ostyrkta samordningsnummer är således inte obetydligt. Det framgår dock tydligt i folkbokföringsregistret vilka nummer som är styrkta och vilka som inte är styrkta. Men systemet har idag brister och det är nödvändigt att strama upp reglerna för att våra register ska innehålla korrekt och aktuell information. Samordningsnummer ska vara korrekt utfärdade och personer som har felaktigt tilldelats ett nummer ska avregistreras. Finansdepartementet har därför nyligen remitterat en promemoria med förslag som syftar till att skärpa systemet för samordningsnummer. Det handlar bland annat om att personer med samordningsnummer ska kunna avregistreras automatiskt efter 5 år om ett fortsatt behov av nummer inte anmäts. En enskild som anmäler ett sådant fortsatt behov kan då behöva inställa sig personligen. Samtliga personer som tilldelas samordningsnummer före 2016 ska enligt förslaget avregistreras vid utgången av 2021. Om inte en myndighet eller en enskild anmält att det finns ett fortsatt behov av numret. Men avregistrering ska även kunna ske tidigare än så. Skatteverket föreslås kunna besluta om avregistrering om det finns särskilda skäl för det. Till exempel om en person har tilldelats ett nummer på felaktiga grunder. Vidare införs krav på att aktuell kontaktadress till den enskilde ska anmälas till Skatteverket. Det förslag som nu har remitterats innebär sammantaget en omstart av hela systemet för samordningsnummer. Omstarten görs på ett ordnat sätt med hänsyn till behovet av att undvika personförväxlingar och behålla historisk information. Avslutningsvis vill jag nämna att regeringen även har tillsatt en utredning som ska se över hela systemet med samordningsnummer. Den utredningen redovisar sitt uppdrag senast den 1 april 2021. Tack så mycket. Och då går ordet till Fredrik Schulte, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Den som lyssnade på Magdalena Andersson och hennes anförande kan ju konstatera det att hon ägnade ungefär hälften av sin talartid åt att förklara att det här med samordningsnummer egentligen inte är något jättestort problem. Och att det är massa överdrifter och felaktigheter som förs fram i debatten. Sen i slutklämmen och andra delen av sitt anförande så förklarar hon att jo, men det kanske finns lite problem i marginalen som vi ska lägga till rätta här och slå sig för bröstet för dem. Förslag som man har lagt fram. Och det här tycker jag illustrerar ganska väl hur regeringen inte tar den här frågan på allvar. Fru talman, vi har ju tidigare under förmiddagen debatterat frågor om kriminalitet. Om hur Sverige ser en utveckling med kriminalitet som vi aldrig tidigare sett. Hur barn utsätts för förnedrande rån och misshandelsförsök och ibland ännu värre. Hur sprängningar ljuder över stora delar av vårt land, hur gängkriminella skjuter människor på öppen gata. Det här är problem som vi inte ser i övriga västvärlden. I övriga
och merparten av västvärlden så ser vi en minskande kriminalitet. Den här utvecklingen ser vi inte i Norge, vi ser den inte i Danmark, vi ser den inte i Finland. Det här är ett problem som Sverige har, som allvarligt har accentuerat under de senaste åren här i Sverige. Och i botten av detta ligger, som jag tror att är klart nu för alla, en misslyckad migrations- och integrationspolitik. Men det finns också en mängd olika faktorer som spelar in och som göder och föder kriminalitet. Och en sån faktor är samordningsnumren. Och samordningsnummer är ju lite förenklat personnummer för människor som inte är folkbokförda i Sverige. Och här har vi en situation där vi har ungefär 400 000 människor som har sådana här samordningsnummer, men vi har inte styrkt deras identitet. Och det här leder till en rad olika problem. Det leder till handel med falska adresser, alltså kriminella som säljer falska adresser för att människor med samordningsnummer ska kunna uppge för myndigheter att de har en adress. Och det här är ju också i andra ändan någonting som underlättar för kriminella att kunna verka i Sverige. Skatteverket gjorde en genomgång där de konstaterade att 80 personer som är kriminella var skrivna på en och samma adress. Bland annat en styckmördare, en dömd styckmördare. Det är också det här bristande kontrollen kring samordningsnummer, någonting som gör att man kan ha flera identiteter samtidigt, vilket gör att man kan söka dubbla bidrag, att man kan på olika sätt ha det lättare om man vill arbeta som kriminell i Sverige. Det gör också att det är lätt att lura arbetsgivare att man har tillstånd att arbeta i Sverige fast man inte har det. Och det här är något som försvårar en fungerande migrationspolitik. Inte minst så är det här missbruket med samordningsnumret någonting som har gjort att vi har sett en ansamling av fordon på samordningsnummer. Transportstyrelsen konstaterade 2018 att 700 samordningsnummer hade registrerat totalt 36 000 fordon. Och det här är fordon som i all sannolikhet används av organiserad brottslighet och stöldligor. Det här är ingenting som Magdalena Andersson nämner. Det här är ingenting som hon tar upp, utan hon säger att ja, det kanske finns lite problem i marginalen med det här systemet med vi tillrättaläggare. Det är trams. Magdalena Andersson tar inte det här problemet på allvar. Precis som sin kollega justitieministern här tidigare inte tar problem på allvar utan försöker bortförklara det. Vi måste åtgärda problemen med samordningsnummer. Vi måste nollställa systemet. Vi måste tvinga alla som har samordningsnummer att dyka upp på Skatteverket, styrka sin identitet och avge biometrisk information så att man inte Tack kan så ha mycket, och då går ordet till finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Fru talman, Fredrik Schulte inledde sitt anförande med att hävda att jag har sagt många saker som jag inte har sagt, och det skulle jag vilja betacka mig för, att i fortsättningen få ord lagda i min mun som jag inte har sagt. Jag tycker inte att det är ett lämpligt sätt att föra debatten i Sveriges rikes riksdag. För andra är det olämpligt att i debatten öka förvirringen kring vad samordningsnummer är, och det har Fredrik Schulte gjort i sitt anförande. Det tycker jag är mycket olyckligt att riksdagsledamöter i Sveriges riksdag antingen är så okunniga att man inte vet vad ett samordningsnummer är, eller att man bidrar till att öka förvirring i debatten. Till exempel pratar han i samband med att vi pratar om samordningsnummer om personer som är 80 personer som är skrivna på samma adress. Det betyder att Fredrik Schulte antingen medvetet sprider felaktig information eller inte har koll på vad samordningsnummer är. Därför att om man är skriven på en adress i Sverige, då har man ett personnummer och har per definition inte ett samordningsnummer. Han pratar om handel med falska adresser. Återigen, människor som har samordningsnummer har inte en adress i Sverige som man är skriven på. Då har man ett personnummer. Han skriver att han säger att man med samordningsnummer kan lura arbetsgivare att man har tillstånd att arbeta. Mycket olyckligt att riksdagsledamoten bidrar till bilden av att ett samordningsnummer också kan vara ett arbetstillstånd. Den här debatten tjänar inte, den här diskussionen tjänar inte på ytterligare förvirring, och att riksdagsledamöter bidrar till det. Tack så mycket. Fredrik Schulte, Moderaterna, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Det här anförandet som vi precis hörde av Magdalena Andersson, det är ett exempel på när politik är som absolut sämst. Absolut sämst. Och det här är ju väldigt talande för Magdalena Anderssons debattstil och
typiskt också hur hon mitt under replikskiften går iväg och hämtar vatten på ett respektlöst sätt under debatterna. Det Magdalena Andersson precis nu sa i sitt tidigare inlägg, det är 100% trams. Ett lek med ord för att försöka bortse från att hon själv inte hanterar väldigt allvarliga samhällsproblem. Om jag råkade säga att en person som har ett samordningsnummer är skriven på adress, så jag ber så mycket om ursäkt, fru talman. Men kontentan är ju fortfarande den att om man har ett samordningsnummer så, och uppger att man är tillgänglig på en adress i Sverige, så innebär det att man till exempel underlättar möjligheten att få arbetstillstånd trots att man inte har rätt till den. Förnekar finansministern finansministern påstår att samordningsnummer är något som människor bara har om man inte befinner sig i Sveriges gränser? Vad försöker finansministern egentligen säga? Allt det här, alla de här dimridåerna som hon lägger fram, det handlar ju om att försöka förminska problemen som finns och försöka dölja det faktum att regeringen inte hanterar allvarliga samhällsproblem. Därför att man sitter med ett parlamentariskt underlag med Miljöpartiet, med Centerpartiet, som inte vill ta de här problemen på allvar. Och jag skulle vilja upprepa de argument som jag anförde i mitt första anförande och direkt fråga finansministern, menar hon att de här problemen inte finns? Menar hon att det inte finns ett problem med en massa människor som är dömda kriminella, som uppger samma adress som kontaktadress med myndigheter och som har samordningsnummer? Menar finansministern att det problemet inte existerar? Menar finansministern att problemet inte existerar att man med hjälp av samordningsnummer och den dåliga kontrollen på samordningsnummer kan ha falska identiteter och att man därmed kan hämta ut dubbla bidrag? Att man därmed kan på olika sätt underlätta livet som kriminell? Menar finansministern att problemen med samordningsnummer, att man har ansamlat massa fordon på en och samma samordningsnummer? Enligt Transportstyrelsen så var det 36 000 fordon 2018 som var tillhörandes 700 samordningsnummer. Menar finansministern att det här problemet inte existerar? Menar finansministern att problemet inte existerar att man med hjälp av ett samordningsnummer kan underlätta möjligheten att lura en arbetsgivare att man har arbetstillstånd trots att man inte har det? Eller är det enda som intresserar finansministern att stå och vara lite putslustig i debattstolen och försöka klämma dit en politisk motståndare? Är det enda finansministern är intresserad av? För hon har inte nämnt någon gång de verkliga problemen som finns med samordningsnummer. Och hur det här underlättar kriminalitet och förvärrar samhällsutvecklingen i Sverige. Jag upprepar en gång till. Vi måste nolla systemet med samordningsnummer. Moderaterna har föreslagit att den som inte kan inställa sig på Skatteverket och bekräfta sin identitet och avlämna biometrisk data så att man kan styrka att den personen verkligen är den säger att den är. Det är det man måste göra för att komma till rätta med de här problemen. Medan Magdalena Andersson bara står här och tramsar i talarstolen. Jag tycker att det är en skam. Tack så mycket, och då går ordet till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman. Det jag försöker göra i den här debatten är att bringa klarhet så att alla de missuppfattningarna som finns här kring samordningsnummer inte ska fortsätta florera. Och det värsta som finns är väl om det dessutom skulle vara så att arbetsgivare på grund av missuppfattningar råkar anställa personer som man tror har arbetstillstånd för att de har ett samordningsnummer men inte har samordningsnummer och därmed begår en illegal handling och sen riskerar att bli straffad för det. Och där är det mycket olyckligt att riksdagsledamot Fredrik Schulte står här i talarstolen och bidrar till den förvirringen. Han pratar om att man kan få dubbla bidrag genom att ha flera identiteter. Det är ett mycket stort problem. Dock inte med samordningsnummer, eftersom samordningsnummer inte ger några rätt till bidrag. Och de flesta av de bidragen som vi har i Sverige är bosättningsbaserade,
kräver att man har en folkbokföringsadress och därmed har ett personnummer. Och den utredning som har tittat på fusk med våra välfärdssystem har kommit fram till att fusk som är relaterade till just samordningsnummer är, jag kommer inte ihåg exakta formuleringen, men väldigt begränsade. Så jag är den första och har lett ett stort arbete över att vi ska beivra bidragsfusk. Men det är inte samordningsnummer som de stora beloppen är kopplade till, utan det är helt andra former av fusk. Och här tror jag också att det är viktigt att man inte missar målet. Jag har ju föreslagit en omstart av systemet med samordningsnummer, för jag tycker det är viktigt att vi har ordning och reda i de register vi har. Jag är inte naiv nog att tro att rån, misshandel, sprängningar, stöldligor eller bidragsfusk löses med den åtgärden, utan där krävs helt andra åtgärder, och det jobbar regeringen med ytterst intensivt. Tack så mycket. Fredrik Schulte, slutreplik. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag tycker det är nästan tragikomiskt här hur finansministern står i talarstolen och säger att hon försöker bringa klarhet till debatten. Det enda hon gör är att lägga upp dimridåer för att dölja att hon inte hanterar allvarliga samhällsproblem. Hon sa här, försökte göra sig lite putslustig över att jag hade möjligen då felaktigt sagt att människor som har samordningsnummer är skrivna på en adress. Och sen så påpekar jag i mitt nästa anförande att ja, det jag såklart menade, som vem som helst borde begripa, till och med finansministern, så åsyftades ju att människor, samma dömda kriminella, uppgav en kontaktadress, samma kontaktadress. Och efter det så nämner hon ju inte och adresserar inte den frågan, för att hon är ju som sagt inte intresserad av att hantera de allvarliga samhällsproblemen, utan hon är bara intresserad av att bygga upp en chimär av att hon gör någonting av relevans. Och sen så försöker hon påstå här att det inte är samordningsnumren som är orsaken till att människor har dubbla identiteter och kan fuska med bidrag, utan för samordningsnummer räcker ju inte till att få bidrag. Nej, finansministern, det vet alla. Men har man inte ett samordningsnummer, då kan man inte få dubbla bidrag. Och det är just det som är poängen. Om vi skulle komma till rätta med de här uppemot 400 000 samordningsnummer vars identitet vi inte kan styrka. Skulle vi komma till rätta med det problemet, då skulle vi inte ha problemet med en massa människor som illegalt ansamlar fordon på samma samordningsnummer, som bor på samma, eller som uppger samma adress trots att de är dömda kriminella, som verkar illegalt i Sverige, som är på olika sätt underlätta livet för kriminella. Många av de här problemen skulle försvinna, men det vill inte finansministern göra någonting åt. Hon vill bara dölja problemen. Och det är en skam för Sverige. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, fru talman. Tänk om världen var så enkelt beskaffad som i Fredrik Schultes hjärna. Då skulle vi kunna lösa rån, misshandel, fusk med bidrag, kriminella som befinner sig i Sverige genom att avskaffa eller helt radera ut det register för samordningsnummer. Om det var på det sättet, då skulle jag göra det imorgon. Men det är tyvärr inte så det är. Det är ett stort problem med människor som har dubbla bidrag. De flesta som har flera identiteter och därmed kvitterar ut dubbla bidrag. De har ju, eftersom de flesta bidrag vi har är bosättningsbaserade och kräver att man är folkbokförd och därmed har ett personnummer i Sverige. De bidragen går inte till personer med samordningsnummer. Och där också finns en utredning som har konstaterat att det är på det här sättet. Och att göra som Fredrik Schulte önskar, att vi ska fokusera på samordningsnumren för att bekämpa bidragsbrott, det skulle inte leda framåt, utan det är helt andra åtgärder som kräver. Fredrik Schulte missar målet. Jag är den första att tycka att vi ska ha ordning i våra register, och därför har jag föreslagit en omstart av samordningsnumren. Jag är den första som tycker att det är
är helt felaktigt att så många personbilar eller så många bilar kan vara skrivna på en och samma person. Den utredning som tittar särskilt på den problematiken. Men att tro att vi via samordningsnummer kommer till rätta med den allvarliga brottsligheten vi har i Sverige, det är att helt missa målet. Fredrik Schultes politik skulle vara mycket farlig för Sverige. Dessutom försvåra polisens arbete med att kunna ha koll i sina register. Tack så mycket. Och med det var debatten med anledning av interpellation 210, utnyttjande av samordningsnummer.